var inte många minuter. Det var inte många minuter jag var här. Ja. Perfekt. Blå fan bara i stort sett i den. Ja, perfekt. Nej, det var fint. Så. Perfekt. Det var en jävla fin öring nu. Den var grann. Jävla fin den. Ta hem och äta upp. Perfekt. Jävlar vad skit jag blir hundra. Jävla slim. Ja du, boys. Det var första fisken. Ja, bara så. Jag sa att jag vakade in där så jag bara pip ut med den så. Den landade ner så. Så det var. Ja, det så det ska vara. Det är kul. Ja. Jag kommer tillbaka om det händer något mer. Svanflötet. Regnbåge. Inte någon jätte, men... En jätte. Men en hyfsad båge i alla fall. Ja, ja, ja. Lugn och fin. Ja, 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 ja. Så.
jävla snö för kroken. Det var därför jag var tvungen att peta till en lite med foten. Och ni undrar varför jag gjorde så. Det var bara för att jag inte skulle komma igen. För att jag vill ha med mig lite såna här hemma. Lite vet du. Så. Får man ligga där en stund. Då ska vi titta på den här. Fina. Den var fin. Så. Den var något större. Det är nackdelen med regnbåga och öringen. Slämmet. Då får vi göra som vi brukar göra. Ta lite mossa. Där. Nu är det ner igen. Ja, jag ska ändå duscha sen när jag kommer hem så det. Jag är lite skit. Ja. Ja, det är bra. Då får vi se om det händer något mer. Så jag hoppas jag fick en coola undervattenbild. Får se, jag får titta på dem sen. Men jag tror de blir bra. Ja men. Jag kommer tillbaka om det händer något. Det är som sagt var, det gäller att vara påat och kringat, som jag sa, flickan. Ja, hej då så länge. Nu är det något att valsa där på flötet. Nu ska vi se. Hålla. Nej! Han släppte! Kuchimadump! Fan, den släppte! Den kändes som rätt bra, faktiskt. Ja, jag är bara ute igen. Han skulle vevat lite sträcktare lina. Jävlar, en stack tvätt! Såg du? Stack! Den gick under tvätt! Ja. Lugn och fin för fan. Åh, vad du ska in i vassen och äga. Det var inte stor. Den var jävla inte stor. Tog kroken gjorde han mig. Så.
Ska vi se om vi kan binda dit en ny krok. Jag brukar gå igenom öglan en gång så. Sen går jag tillbaka igenom öglan en gång till. Så. Så det blir som en ögla. Så det blir som en ögla så. Stoppar du in fingret där. Så. Sen drar du en, två, tre. Så. Tre. Sen drar du så. Så blir det, så ser du att det blir en liten ögla framför, igenom den och sen igenom den. Så, och sen är det bara att dra åt. Borta lite. Så. Nu tar vi en ny mask. Jag vet inte för fan vem har stått ut igen. Givet. Ja, för jävligt. Jag hann inte med att slänga ut den första hög. Det är kul när det är så. Det var nog den som högg förra gången med. Då brukar jag komma tillbaka. Ja, se. Så jävla var det en precis vid flötet. Men det ska vi inte ha. Det ska vi ha. Så. Jo. Det var fan. Nej. Du ska inte in i någon jävla hivas där. Mycket större. Och den har svalt skiten, vet du. Den har svalt att ha, den går inte räddare. Ja, inte mycket att göra åt, det är bara till. Hmm.
massa. Det var lite större bitar. Det var lite större bit. Ja, den var ju hyfsad. Så. Rörelse igen. Alles dumm. Guppade två gånger bara. Det var nog inget. Titta där. Jag vet inte om ni ser den. Men där simmar en rätt stor
Öven tror jag det är här. Det var lite roligt. Försvann han ut. Åh, det är för fan en öring. Det var en öring. En öring. Det var ju fint. Så, jag ska ut med den här igen. Så. So nej, här har man inget. Det var så jävla konstigt, men det gick som wii wii. Kommer tillbaka om det händer något mer. Så ja, ha det så länge. 2 all min mask! Där är ju en barba. Nu jävlar.
favorit. Aborski. En liten abborre. Nu får min själ simma tillbaka. Vi ska inte ha ett så jävla djupt. Vi ska ha ett lite grundare. Så någonting. Tror jag. Att det blir rätt bra. Ja, vet du. Ja, så är det. Så är det med att... Nu har jag fått två i alla fall. Titta, nu är det direkt där igen. Abborre igen faktiskt, tror jag. Så fort jag lägger ner spjut så kommer det guppa igen. Det är nästan 100 på. Ja, då får vi återkomma sen. Nu var det nere en rätt lång stund. Antingen är det en jävla massa abborre eller så är det... Nu ska jag se... En jävla... Titta! Direkt! Det var en öring, eller en regnbåge. Öring eller regnbåge. Och det var en... Det var en öring. Chupa la patita. Cuca la que dice. Ja. Jag får ta den här på stolhalvarna. Så. Jag har ut benen. Fan. Det är bara ut igen.
tappar jag maskarna hem. Så. Jag var ute igen. 3-3. De var ungefär lika stora, de öringarna. Perfekt. Jävla typiskt. Han bara saker. Det var fan. Det var en öring. Det var jävla inte många minuter den var. Flötet var i. Nej, det var jävla inte många minuter. Nej, jag ska inte göra det misstaget. Gjort det en gång och då sprattlar fanskapet och skärmar upp hela händerna och deras jävla tänder. Åh, lägger den där så länge. Jag får ligga någon minut nu, jag tror. Hoppas jag. Så. Ja, men. Det är tosiga. Fiskarna. Ja, jag kommer igen om det händer någonting. Jag ska käka lite nu tänkte jag. Jag kommer tillbaka.